Då ska vi ha en prisutdelning för alla fina prestationer som vi fått här under lägret. På första plats. Vi börjar med Sanna. Välkämpat för och sen första plats så har vi Mia. Väldigt snyggt. Och som vinnare har vi Linnea. Och nästa vinnare, det är Emma. Och en snygg runda är en från Sam. En första plats. Så har vi Signe. Även hon belönas med första pris. Bravo! Och Lisa, som tappert kämpade sig igenom rundan, både på terrängen och på banan. En vinnare. Och sen har vi Emily, som också led banan. En första plats. Och så har vi Ida, som red på 2 hästar. Red först Juni på banan och sen är de King på terrängen. Och på första plats så har vi Sanna. Ja. Vår nästa första pristagare, det är Sofie. Snygg runda. Grattis. Ja, vad fick hon direkt. Så har vi Ida på jul. Hon har haft hela veckan. Första plats, Ingemar. Pristagare till. Det är Jennifer. Och hon gömt sig. Hon är för huset. Nej, hon är där. Jennifer! Jennifer! På första plats, Jennifer. Som trots sina skador kämpar sig igenom denna vecka. Grattis! Då vill vi se ett ärvarv. Emily, du får rida sist. Du får galoppera sist. Hälsning. Men då måste jag få låna hjälm av någon. Lugnt och sansat vill vi se det. Gör det. Han. Grattis! Klara, sjung då. Härligt jobbat! Upp med händerna! Bra jobbat! Men gud, Amanda! Bra jobbat! Nej. Okej. Lugna ner dem nu. Nu får ni lugna er! Nu är det bra! Inga skador på ärvarvet! Okej, Ingmar, ärvarvet är slut! Lägg volt. 4 hästar.